Ja, jag heter Erling Andersson och har byggt upp det här museet. Jag började på 70-80-talet att samla. Jag är nu snart färdig. Jag har hört en av de ägarna som driver det, Mabe också. Vi är fyra bröder som har drivit det genom åren. Och nu börjar barnen ta över där och nu kan man vara här på heltid. Fast jag är 70 år så det ska jag snart börja kanske trappa ner lite, men det blir nog inte på många år än. Jag var en svåger i Småland som diskuterade vad man skulle kunna göra som hobby och sådär. Och då kom den här frågan upp, varför inte göra ett museum för träbearbetning? Det finns inte i Sverige och vi hade jobbat med trä, bägge två. Men han hade ingen möjlighet ekonomiskt då, så det blev jag som fick göra det. Och sen har jag hållit på och byggt upp det sedan 70-80-talet och till nu. En gammal snickare, han är ju mycket intresserad av alla sorters verktyg som finns här. Och även kanske lite maskiner. Och det beror på vilken yrkesinriktning man har, men det är intressant för alla. Speciellt med museet, det är ju att vi kör med vissa maskiner. För de mesta museer, där står bidrag i rej. Men här kör vi med dem istället, maskiner som går att köra med. Det är väl en stor fördel för att besökarna, det blir mycket intressantare när grejerna är igång. Det var ju trä allting på och skolan, allting var ju trä på egentligen. Man gick i skogen och band upp träna så de skulle växa på ett visst vis och de skulle ha en liorv eller någonting. Då fick man vid upp träna så de växte på ett visst vis. Så det är mycket intressant.